och inte fylla nya. Come out of my-
samhällskunden. Företagare har snacken, ser du hos vart snacken. Utan råd i samhället. Thank you.
Vi ställer mig ut i mål.
Jag kan inte, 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 jag kan inte
Men du är en admiral. Du stannar ljus så kallar yeah. Du ska väga dig. Du ska väga dig. Vi sitter deras mot och växer. Vi sitter, jag ser.